Tjo, kanalen. Det är garningen i koja igen. Hör ni? Nej, kanske inte. Lördags var jag ner till Knåda. Knåda ligger mellan Östanå kan man säga och Edsbyn. Och vet man inte var Östanå ligger, så låg det ett såg därför. Kanske jag fortfarande förresten. Jo, det gör det nog fan. Och Dala Hälsinge som hade den för, men nu var jag inne på svimmel igen. Men skitsamma. Men Alfta och Edsbyn, det är Knåda. Och där har vi Knåda Sport, välkänd. Arne Kring, mannen, myten, legenden, som körde motocross i många år. Han drev ju det där stället tillsammans med sin fru Karin. Nu jobbar han mest bara i verkstaden. Eller bara, det är där man ska vara. Så nu är det Pia och... Det är väl Pia som äger, tror jag. Äldsta dottern. Och sen är det Susanne. Och så är det Maria och Per. Och så har du ju deras moster och Anna-Lena. Och det där är härliga karaktärer allihop. De är alltid glad och trevlig och får kaffe och pepparkakor och hjälp och grejer. Så det är ett ställe jag tycker... Ta dit för fan. Det är Huskvarna. Och det är cyklar. Och det är allt möjligt roligt. Det finns hur mycket grejer som helst. Det är inget problem att spendera en dag där och bara gå runt och leta. Och det gjorde jag i lördags med familjen. För äldsta dottern ville ha en cykel. Och äldsta pojken ville också ha en cykel. Så vi åkte dit. Hittade två cyklar. Och när jag gick runt med lillgrabben där, som är 2,5 år, så, för han tappar ju koncentrationen jävligt snabbt när det gäller grejer. Eller rättare sagt, så hittar han sin egen koncentration och ska hålla på och klättra och jävla det av skit. Då hittar jag den här R18 partnerkub. Sen fick jag med mig. Och den går. Ja. Den hostar till och går så länge jag matar den. Så att jag ska riva upp i förgasaren och titta lite grann. Skulle tro att det är membranen som behöver motioneras lite grann. Men det är inte hela världen. Men i alla fall så ska vi fixa den. Sen köpte jag en stil. Eller två köpte jag. Köpte en 550 först. Och sen köpte jag en 450. Mm. 1500 spänn för båda. Det är 750 kronor styck ungefär om man säger så. Eller 1000 för den ena, 500 för den andra. Det är valfritt. 450 gick han. Däremot så gick han väldigt mysko. Så jag öppnade upp den där jag går. Blåste rent han och hade mig lite. Och då var ju dekompventilen åt helvete. Och när man kontrollerar en dekompventil så är det jävligt enkelt. Man startar motorn, trycker in knappen. Knappen inte flyger ur och motorn dör. Då är en defekt. Psss, med svetsen. Så var det färdigt. Lite lopper bara så. Mm. Så det gjorde jag. Gick han bättre. Tycker inte om förgasarjäveln på den där. För det är ingen hög lågvarvsskruv, utan det är en
luftbränsleskruv som går åt fel håll och dessutom. När du ska vrida ut så vrider du in och så blir jag mög. Så han var lite spännande att konvertera till E85. Och vill inte gå fullt ut. Jo, det vill han. Men jag kan inte släppa choken helt, utan jag måste ha den ungefär på hälften. Och det är ju för att blandningen innehåller för mycket luft. Och det tycker inte den där förgasaren om, för jag kan inte kompensera som jag behöver. Men sågen går. Och vet ni, jag var in på Biltema och köpte en grej. Och den ska jag visa om en stund. För nu blir det röja av. Idag ska vi åka stil. Vi ska röja med stil. Ha det bra, man. Hej.